Hej hej, välkomna till min video. Och idag kör jag med en ny person. Ja. Som jag inte vet vad jag ska vara med. Här är han. Här är han. Ja, man ser inte vad det har byggt här, men om man går in här och sen flyger upp här så ser man. Vatten, badhus. Ja. Jag tror att jag verkligen ska ha den. Hickeri! Here we go! Woohoo! Yo, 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 yo! Yo, och det är jätteroligt. Ska jag hoppa i hopptornen? Wee! Det här är bebisavdelningen då. Barnpool. Det är ett barn, så jag får väl vara här då. Här som inte är ett barn. Ska vi åka runt och se vad hon har byggt för något? Hej! Glöm inte att tumma upp och prenumerera på mer videos och lämna en kommentar. Och så. Oh yeah, there we have it. Oh, det här är hans värld. Inte min. Här borta har vi något. Bara en massa dörrt. Ja, men det är en kille som ska bygga ett berg där tydligen. Så... ja. Åh nej. Vem är det? Vem är det? En kille. En av mina kompisar. Jag vill gå in. Ska jag duscha lite? Kostar det att få inträde då? Jag vet inte. Let's go!
har. Han vill väl bada också. Ingång killar. Det är ingen ingång till. Var är du? Här, receptionen. Ja, där. Jag var med. Men ja, det var stort badhus i dag jämfört med alla andra hus. Ja, ja. De andra husen är sådana hus som man ska bo i. Ja, det är så farligt. Det här huset jag är i bor på väldigt delikat. Är det detta stora trähuset? Eller? Ja, jag är i stora trähuset. Det är väl dit du bor. Är det snyggt då? Ja, men det är stort som fan. Det tog lite tid att bygga. Så man, ja. Kök och sånt. Ja, men vinden här uppe. Dessa husen är dyra att bo i. De som de, jag är här. De kanske är dyra att bo i. De där två stora blå. Jag måste kolla ett av dem. Ser de helt likadana ut eller? De är ungefär likadana fast den har ett garage med en bil i. Och ja. Så det här är lite dyrt. Det här är dyrare för det har garage med bil. Och den är ja, så här pool. Ja. Tre ja, men vad är dyrast? Garage eller pool? Det är typ pool är typ dyrast. Ja. Så det är dyrare. Det är pool. Är de typ lika dyra typ? Fast detta var det första jag gjorde på denna raden, detta här huset med pool. Då är det lite äldre och det gör så det lite billigare. Ska jag gå in i garaget, ska jag se vad det står på den skylten. Det är det du ville att jag skulle bygga i en stream. Vad? En kuk? Ja. Ja! Jag ska bara skoja och bygga ett slott. Alltså byggde vi en kuk när du skrev skoja? Jaha. Jag kommer sitta här uppe och chilla. Sitta bara. Helt ont är det. Men jag har inte inrätt det någonting. Eller min kompis. Vi har bara byggt det, sen har vi kört på badhuset direkt. Men de är ju de
av snö så de kan smälta väldigt lätt. Nej, de smälter inte. Det är ingen trappa här. Ska vi bada? Inget hopptorn. Ja. Ja, men då får man köra sån här YOLO. Man får hoppa från den här våningen. Ja, nej, man får hoppa härifrån. Jag får bara YOLO. Han var osmart ut. Man kan hoppa så. Hoppa från taket. Det gick. Det här är lite inred. Ja, men jag var lite med igen. Han kom ut på taket här. Det finns ingen väg upp. Du får flyga upp. Man kommer inte kunna flyga i framtiden. Men skitsamma, jag har inte hunnit göra en trappa. Men bara kom upp på taket här nu. Nej, jag filar. Var det där som har dött? Hej, kom. Här uppe. Ska man stå här så ska man... Jag klarar det. Det var precis. Jag ska tillbaka till det här. Ingång. Jag vill ha en med. Fan är med den jävla kunden? Eller jobbaren? Nej, du har inte betalt. Jävla idiot. Jag har visst betalt till kossan. Nej, men det är här. Ska du göra till tjejerna, eller? Tjejer? Ja, jag är en tjej. Okej, jag kommer att betala. Det kostar 50 kronor. Okej. Pengar. Nej, jag vill inte ha diamanter. Jag vill ha såna här pengar. Jag ska visa dig pengar. Var pengar? Detta pengar. Är det blad? Papper. Det är papper. Papperpengar. Nu får en tom karta av mig. Det får vara en 500. Här har du pengar. Där har du en massa pengar. Så. Jag ska bada i dag. Ja. Du ska få din dricks här. Eller få här får du lite mer. Jag ska snart stänga av videon. Jag måste åka en sista gång. This is the last thing I do in the video. Åtta, sju, sex, fem, fyra. Jädra. Ett. Okej, tack för att ni tittar som tittar. Och jag ses nästa video. Glöm inte att tumma upp och likea och göra oss glada. Ses i nästa video. Bye, nu ska jag bara komma ner från den här hemska ruskanan. Alltså, jag håller inte i något, jag bara kör. Simma. Bort till barnpoolen. Vi måste öka barnpoolens ruskanan. Woohoo, den bästa ruskanan i världen. Ja. Men hej då.